Tjena, Tillino och Claesson här. Idag ska vi köra lite spelarcharader. Det går ut på att vi drar varsin lapp här från hjälmen och sen har vi 30 sekunder på oss att beskriva eller imitera personen som vi drar. Så vi drar väl igång. Startar du eller? Ska jag börja? Ja. Ja. Ja, men jag vet inte vad jag ska göra. Det är skitsvårt. Varför skriver jag denna nu då? Okej, okay, nu kommer en invitation. Alltså, jag har så jävla ont där. Alltså, jag är så rädd. Det får Junisarna fixa. Det är inget snack. Det får Junisarna fixa. Sampa. Ja. Jag tror det på klubban. Får man ställa sig på visa hur personen går? Man går med swag. Lite rolig. Ja, innan. Vi går med swag i skogen. Swag i skogen. Vi går med swag i skogen. Marklund. Ja. Norrländska. Lagets hunk. Lundberg. Jajamän. Söder. Limpan. Ja. Imitationer är svårt. Då är det Åbro och Klock. Det är Maran. Det var det svårt. Han är ganska ung för att ha den rollen som han har. Och är ganska ny på det. Jag har ingen aning alltså. Okej, jag kan inte imitera. Nej, vi tar papper. Ja, pass. Du var huvudtränaren, Mikael. Ja. Ja. Hade jag kunnat imitera så hade jag gett mig på det. Fruktansvärt dålig på att imitera. Ja. Kan du fixa nytt grafitkort? Grafikkort. Det är fan om. Det är fan om. Det blir för lätt om jag säger att han är den som hörs mest. Vilka? Ja. Sista va? Var det sista? Ja. Vem har du kvar? Bra match då. Nej, fy fan vad dålig. Ja. Jag var så dålig idag. Jag vet om det. Jag har aldrig varit i Leksand. Aldrig spelat i Leksand. Jag vet precis om det. Fortsätt. Du var bra, du var bra. Jag var riktigt dålig. Det är Jens. Yes. Jacobs. Ja. Så kan det gå. Vem vann? Snyggt. Du tog hem det. Du fick alla rätt. Jajamän. Bra imiterat.